Hem lukkar ut i gröna träget, men det kan inte... Kan jag såra folk när du säger att det är tråkigt när man är bäst, men man får 75 i score. Och sen tar vi den här. 10, 2, hello. Mitt namn är Emil. Jag är så cool för mitt huvud är långt. Mitt hår är också långt. Det är därför det är... Oh. Hej min snygga vän. Så snygga är jag. Oh. Two faces. Mathias. Spelar du in nu? Ja, det gör jag. Kolla så snygg jag är. Men det är ett hugg i huvudet. Du kan spela in. I have one face. Kolla mitt öra. Mathias. Kolla mitt öra. Nej, jag vill inte ta en grej på mig. Spela in när jag börjar gråta. Och kom. Fan, det är bara så här. Okej. Spela in. Taggar pressen. Nej, vi kör denna. Faktiskt. Jag är Einstein. Nej, det är den här, Mathias. Kolla. Det är inte roligt. Ta nästa! Ta mitt öra nu. Kolla i kinden. Du funkar inte på mig! Kan du kolla mitt öra? Jag tar mitt hjärta! Är du gärna ifrån mig? Okej. Okay. Du är gärna ifrån mig och klarar inte det med. Varför vet jag inte? Det är spooky. Lite spöklikt. Oj, den här verkar jätterolig. Jag har ett trekantigt huvud. Gud, är det hulig? Vad fan är kom igen, Tore! Look at my panna, it's amazing! Yeah! Look at my eye. Look at my eye. It's a big. Vänta. Kan du se mig nästa gång? Jag gör det. Ja, men jag ser lika stor som ont. Du, den är mitt prövd. Jo, har vi. Nej. Det är tre. Det är uppe där. Kolla min haka. Jag är normal, men nu är jag inte normal. Den har man på. Jag tog mig hjärna på mig. Jag ser det. Kolla. Kolla nu. Kolla mitt hår, det ser ut som att jag har lejt. Kolla. Jag vill ha det här. Kolla mitt hår. I am the... Oh, vilken näs. Vi måste kolla mig.